To the ball, Victor! Face to the ball! Sarei, vi sarei. Are you okay?
Henry! Change! It's our ball, change! Come on, Nils! Gustav! Don't press here! Come! Henry! Go!
Theodore! Come. Good Mike. Alex in!
Du kör tillsammans. SSS, var är vi mitten? Erik, Julian! Sida!
Teodor! Teodor, det är jättetydligt Teodor! Det finns inget att klaga på! Leo! Now you can go, Gustav, Gustav! Leo! Bra! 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 Bra!